Spelcash Stryktipspodd Albin är tillbaka och efter en vecka där vi hade en ganska tråkig utdelning så ser vi kanske lite mer fram emot denna veckan med 14 miljoner i jackpot dessutom. Vi glömmer föregående vecka, vi landade på 10 rätt vilket kanske är bra, en sån typ av vecka där vi har liksom inte riktigt möjligheten och vill inte ha möjligheten heller på 13 rätt när det är så lite som det gör va? Nej, det är så vi spelar, va? Det liksom det är väl inte, det var väl inte ens, nu kommer jag inte ihåg den exakta utdelningen, men knappt tillräckligt för att täcka liksom kostnaderna för systemet. Det känns ju inte som någonting vi bör spela för. Men Nej. däremot något som täckte förhoppningsvis våra lyssnares kära stödtipsrader som kanske inte gick hem, det var ju oddsdraget. Ja. Återigen då. Är det 6 av 7 nu eller vad är det? Ja, jag tror Wolves. det. De löste det då. Till Du slut. hävdar att de hade lite tur, men jag hävdar att det var skickligt. Nej, jag hävdar att det var ju det röda kortet som avgjorde. Kanske. Vem vet? Det De vågar hade vi aldrig varit veta. tuffa ändå, men det är klart att det är fördelaktigt med rött kort. Ja, men såklart. När vi kikar igenom kupongen lite, Albin, denna veckan, vad tycker vi egentligen? Jag är orolig. Jag har sett ett par matcher där jag tyvärr kommer diskutera fotboll och du kommer diskutera spel. Vi får se om vi kan enas i någonting, men det finns ett par matcher som är svårt att diskutera i annat än en seger. Men vi får se. Det blir spännande detta. Men det är väl det som är härligt ändå på något sätt att det är en sida av oss, vilket är du som kanske diskuterar lite mer fotboll och fem senaste matcherna. Och så har vi en sida som diskuterar kanske lite mer det spelteoretiska och spelvärdet och så kompromissar vi där igenom. Ja, det ger en helhetsbild för lyssnaren, så är det. Jag tänker väl att vi hoppar in direkt i match nummer ett och vi har Wolverhampton som tar emot Newcastle som precis har varit ute och spelat Champions League-fotboll. Ja, det blev ju lite problematiskt med tanke på att Isak fick dra på sig en skada. Tonali avstängd 10 månader. Vi har Bottman fortfarande skadad och så vidare och så vidare. Det är lite knas i Newcastle sådär, men jag tycker fortfarande de gör det väldigt bra prestationsmässigt. De var väl det bättre laget upplevde jag av det. Jag såg inte matchen, men jag läste mig till att de var det bättre laget mot Dortmund i alla fall. Och förtjänade minst en poäng om jag hade förstått saken rätt. Och sen var de stabila givetvis. Det var ju förväntat mot Crystal Palace där i matchen innan. Jag hade svårt att se det gå någon annan väg än en klar seger och så blev det också. Nu möter man Wolves. Och Wolves som vi minns mycket väl, jag har sagt 1000 gånger, möter man ett bättre lag, då brukar man vakna till liv. Nu var jag på dem sist och sa att de även skulle slå ett sämre lag. Det gick ju bra, men nu tror jag på hemmaplan här att man kan ta sin chans eventuellt. Och jag tycker absolut att man ska ta med sig Wolves-sidan också. Jag tror att det finns gott om bra spikar här längre fram på kupongen, så här tycker jag inte man behöver snåla på något sätt utan komma ur den här matchen med en helgardering. Nu är Wolves kanske något mycket streckade just nu, men jag vet inte riktigt om det kommer se ut så på lördagen då, utan många gillar ju Newcastle och kolla tabelläge och så vidare och sträcka dem, så jag tror de går upp lite och då är det väl skönt att ha hela raddan tror jag. Ja, men, och jag håller med dig. Liksom ska man fastna lite vid Champions League-matchen här mot Dortmund så man spelar på hemmaplanen. Man kom in till den matchen med ganska stora förväntningar. Vilket gör att prestationen liksom blir ju ett större nederlag kanske än vad den egentligen är. Och jag tycker Dortmund gör en bra match faktiskt. Sen så visst, man har sina chanser och där är någon ribba och någon stolpe och lite så. Och visst, oavgjort hade man ju liksom inte argumenterat sig ifrån. Men på hemmaplan så tror jag liksom att nej, men det är ett nederlag för Newcastle. Man har nu dragit på sig skada på Isak. Wilson är inte lika het där fram. Wolverhampton, som jag vet du framförallt Albin också brukar lyfta i podden, att man gör det bättre mot bättre lag. Ja, jag tror definitivt man kan hota här och helgardering är en bra väg att gå. Ja. Men man skulle kunna resonera också och resonera till fördel för hemmalaget här på ett sätt också och vara lite tuff om man vill det på lite mindre system, tror jag. Absolut, det kan vara ett tips och råd till de som spelar mindre lapp. Ja.
Liksom. Men vi behöver ju inte det med tanke på att jag tror att vi har råd med en hel inom våra ramar. Men de som spelar 96 rad eller sådär, de kan absolut spela nettkryss här i första. Ja, men definitivt. Sen så Wolverhampton kommer ju från den här matchen som vi nämnde mot Bournemouth på bortaplan. Man låg under med 1-0, vänder och vinner till slut. Och jag tror det röda kortet fäller ju såklart ett avgörande här. Nu spelar man ju på hemmaplan och har ju inte så stora förväntningar på sig. Man står i 4-15 här på oddsmarknaden. Nej, jag tror man kan stå ju bra här mot Newcastle. Det är en passande match och matchbild för Wolves helt enkelt. Men vi helgarderar och säkrar upp egentligen i första matchen då. Så gör vi. Match nummer 2, Arsenal mot Sheffield United. Och frågan som jag nog likt många ställer sig i Albin är det en 12-rätters kupong? Ja, man har blivit bort någon gång sådär. Jag kommer ihåg United förra året mot ett liknande mot som var det till med Sheffield United eller var det något annat sånt där bluffgäng. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men jag kommer ihåg någon gång sådär att man har gjort bort sig helt och sagt att det här kan ju inte gå på något annat sätt, va? Men den här gången känns det nästan som att man måste sticka ut hakan. Och säga att det bara kan gå åt ett håll. Det är, Sheffield United är Europas, jag var inne på det sist tror jag i podden, att det är Europas sämsta lag. Om vi tittar de högsta ligorna, rent defense, försvarsmässigt. Och möta då Arsenal borta. Arsenal som jag står fast vid är bättre borta när det gäller försvarsspelet. Men försvarsspelet tror jag inte man ska oroa sig för speciellt mycket mot Sheffield United. Utan här gäller det att sköta anfallsspelet. Men Martinelli som börjar komma igång. Jesus fick en liten sådär hamstring-känning. Ja. Men jag tror att Enketia, om han spelar där. Alltså jag tror inte just mot det här motståndet. Så tror jag inte det gör en jättestor skillnad. Jag tycker Jesus är en betydligt komplettare spelare. Men kanske mot lite tuffare lag. Då är han viktig liksom. Men Enketti kan nog göra ett mål eller två mot ett sånt här motstånd. Det tror jag absolut med hans kvalitet. Så det här behöver vi inte kanske rulla längre än så här att vi spikar och går vidare. Jag tycker det är svårt att motivera ett kryss på något sätt. Faktiskt även att det är jackpot och det är fotboll och det är 22 spelare och gud vet vad. Men nej, det går inte då. Det måste bli en Arsenal-seger. Ja, men och lite som tillägg där Albin, när du ändå är inne och touchar på det. Vi har ju nämnt det någon gång också här i vår podd. Tittade för övrigt häromdagen, jag tror vi är uppe och taktar mot nästan 75 avsnitt nu någonstans. Vilket är väldigt kul för övrigt. Men vi brukar ju nämna det någon gång att när det framförallt är jackpot-omgång, att ta en sån här stor favorit behöver inte betyda att det inte kommer ge något. Nej, en sån här får absolut vinna. Jag brukar säga snarare faller två andra relativt stora favoriter eller tre. Då är man direkt uppe på bra betalt. Så att en har vunnit, det är som i V75. Det har gett miljoner även på tiden när Järvsöfax vann varenda gång på V75. Så att det är lite samma grej här. Härligt. Nej, men vi gör väl det då. Vi spikar Arsenal likt Järvsöfax på travet helt enkelt. Ja, det är klart jämfört bort. Så är det. Härligt, härligt. Match nummer 3. Bournemouth mot Burnley. Ja, det här är ju en sån här match där man kanske inte bör stöka till det istället då. Bournemouth är ju knappast en hemmafavorit att köpa rakt av. Även att Burnley har varit lite slag på sig mot diverse lag. Chelsea, Brentford på slutet och sådär va. Men det är för att de försöker någonstans spela fotboll och det kostar ibland. Nu möter de dock ett Bournemouth som jag inte tycker är alls lika effektiva, stabila i sitt grundspel som varken Brentford eller Chelsea är. Och då tror jag att likt Luton-matchen där det blir en öppen historia som kan gå lite hur som helst. Och jag för min del vågar inte ta bort något tecken. Jag tycker att Burnley faktiskt borde fått någon mer poäng än vad de har fått. Och här är ett bra motstånd för dem. Så en helgardering här då, det tycker jag är högst befogat faktiskt. Jag gillar inte alls Bournemouth som favorit, precis som förra lördagen. Nej. Ja, jag tycker den här är en lite knepig match ändå faktiskt. Ja, vad tar Burnley vägen och hur följer Bournemouth upp det här senast? Eller Bournemouth, ja, nu mot Wolverhampton senast och revanschlystan, man får en hemmamatch igen.
direkt efter nederlaget senast. Vad tar det vägen liksom? Ja, det är frågan. Men samtidigt, Burnley är ju pressade så att de måste ju också ta poäng. Så är det. Mm. Kompani har till och med börjat rykta som att han är pressad. Ja, men det vore väl konstigt om han inte är det, eller? Jag tycker det är konstigt samtidigt att han är det, för jag tror inte att Burnley kan hitta en, vad ska de plocka in för tränare som finns på marknaden där ute som skulle kunna göra det bättre liksom. Nej. Han såg ju till att de dominerade Championship fullständigt. Hur många omgångar har det gått? Det har gått 8-9 omgångar liksom. 9 omgångar i Premier League. Mm. Det, med det manskapet. Vad, om det finns liksom ägare som trycker på kompani, vad hade de förväntat sig? Nej, och det var väl det han tryckte lite på själv också, att han behövde mer och värva liksom, men fick inte det. Nej, så kicka tränaren, det är väl sista de bör göra. För jag ser ingen på marknaden där ute som skulle kunna göra det bättre. Det är väl sånt som Potter, men där pratar jag framförallt. Det är många med mig som pratar om svenska landslaget för honom, så det är väl han som skulle kunna göra något med ett Burnley, men nej, jag tycker de behåller kompani, och jag tror här att de får lite resning faktiskt och kanske klarar minst en poäng. Det hoppas jag. Vill vi hela eller vill vi gå kryss 2 eller vad tänker vi då? Jag tycker det kan vara okej och hela faktiskt. Mm. Alltså du säger som sagt att Sherrys, alltså Bournemouth, är också behov av att ta 3 poäng. Båda lagen är i stort poängbehov. Ja, verkligen. Då tycker jag det är svårt att skeppa någon liksom. Hade jag plockat bort ett streck här så hade det blivit krysset. Ja, för min del hade det varit ettan ändå. Mm. Men det är de mindre lappar. Det är det. Härligt. Vi enas i en helgardering trots allt och tar oss vidare till match nummer 4. Och det är väl kanske många Albin som ändå höjer lite på ögonbrynen här när man kommer till match nummer 4 och ser att El Clasico har placerat sig in på kupongen. Ja, men det är väl härligt. Ja, är det det? Ja, men jag tycker, det är väl inte alla som vet heller att jag är ju ett stort Real Madrid-fan. Jag håller ju på Sunderland, det vet ju alla. Mm. Men någonstans så har jag hjärtat för ett lag till och haft så väldigt länge, och det är Real Madrid. Mm. Det har väl gått någonstans hand i hand med mitt ogillande av FC Barcelona och allt vad det står för. Så det har gått hand i hand. Och här, som jag sa till dig innan vi tryckte på play här, när vi pratade lite om att det har kommit in en spansk match. Och just är det klassiskt. Jag får en känsla av, och det är kanske inte alla som håller med mig, men jag har så här fått lite uppfattning av att Barça har vunnit de gångerna det kanske inte har gällt som mest. Mm. Så här, ligan kan ha varit avgjord till Barsas fördel, eller Real kanske har en Champions League-final och vänta på, eller någonting sånt där, va? Mm. Men nu är vi liksom i ett skede där de ligger, det skiljer en poäng på dem, det är 10 omgångar in, 11 omgången detta då. Här gäller det att göra ett ställningstagande liksom, och visa vilka som ska leda den här tabellen, för troligtvis är det som så att de som vinner den här matchen, de kommer leda den här tabellen väldigt länge också. Mm. För om Real vinner till exempel 4 poäng, det är inte alldeles enkelt att ta igen när de här lagen oftast kör över de flesta andra lagen i La Liga. Så viktig match. Jag gillar ju det, och jag var lite så här, Ancelotti i Real Madrid ville ju köpa en anfallare. Mm. Jag trodde ju på Kane länge. När inte Mbappé, när Mbappé fick det här erbjudandet av PSG som han inte kunde säga nej till. Mm. Så hoppades jag ju lite på Kane. Men då hade tydligen, för Ancelotti hade frågat om en anfallare. Men tydligen hade styrelsen sagt nej, vi klarar oss med det vi har. Mm. Och då slutade det med att de fick ta in Jose Lu liksom. Och det tycker jag ju, från Benzema till Jose Lu, det är ju, det finns ett par nivåer däremellan om du står, jag menar. Mm, men de ser ju väldigt fina ut. Ja, och det handlar ju helt och fullt om att de fått in Jude Bellingham. Mm. Det är lite sjukt att båda Bellingham spelar i mina favoritlag. Det är bara en sån grej. Jude och Jude. Och Jude har varit superbra. Det visste man nästan med tanke på hans kvaliteter. Alltså en box-to-box mittfältare som kan vinna boll, kan göra mål, kan spela fram. Han har allt i sin arsenal. Ja. Tror han blir väldigt viktig här. Mot ett Barça som, de har roterat en hel del tycker jag. Det är många unga spelare som har visat lite framfötterna och sådär. Men i ett El Clasico, då är det ju rutin som gäller. Man ska veta vad det är som gäller. Då tror jag faktiskt att Real är tuffare. Vi har Vinny, vi har Rodrigo, vi har Bellingham där framme som snurrar. Och sen har vi en backlinje som varit med.
och ett mittfält som vi kan ställa upp, som också har rutin om vi nu skulle välja den vägen att gå. Vi har ju även Kamavinga och andra sådär som också varit med lite grann. Så att, och Valverde för den delen. Ja, jag tror Real har en fin chans här. Sen vad det mynnar ut i sträckmässigt, det får ju du gå in och avgöra också. Men jag vill absolut inte ta bort Real-sidan i alla fall, det vill jag inte. Nej, och båda har spelat Champions League-fotboll i veckan. En dag mer vila för Real Madrid, även om man hade en bortamatch. Hur påverkar det, tror du? Det var ingen längre resa för, nu vet jag inte vad, jo, det är ingen direkt längre resa för något av lagen. Alltså, nej. Real var ju Portugal, det är inte långt att bara säga hemma match. Att, det där jämnar nog ut sig, tror jag, påverkar inte speciellt mycket. De här spelarna är vana att spela veckomatch och sen helgmatch med. Det är nog inte speciellt konstigt, tror jag. Nej, härligt. Jag skrattar ändå lite på mig själv, Albin, när du är inne och pratar längd mellan liksom Portugal och Spanien här, med tanke på din kartkunskap i Sverige för övrigt. Men vi låter det vara. Och jag tror Kristoffer kanske är rätt väg att gå här och plocka bort Barcelona. Ja, mig behöver du inte övertyga. Allt mot Barcelona är acceptabelt för min del, så att köp det då. Härligt. Vi lämnar kartkunskap, vi lämnar match 4, spelar kryss 2 och tar oss direkt till match nummer 5. Och då har vi ju härliga Championship, Albin, där vår kunskap kanske liksom blir talande någon gång, där vi liksom varje vecka är och dominerar i denna härliga liga. Oj, ingen kan mer om Championship än vi, så är det. Nej, men lite så. Jag hann inte heller där på tal om Barcelona. Jag ville bara flika in det också, att mitt nya hemska hatlag förutom Barcelona då, det har ju blivit inte Miami i USA. Varför då? Kan du inte räkna ut det? Det finns tre nyförvärv hos detta MLS-lag, och samtliga tre är väl de tre spelarna jag har haft mest aggressioner mot genom alla tider. Ja, just det. Jordi Alba, Sergio Busquets och Lionel Messi. Det är nästan skönt att de har flyttat till staterna, för då har de ju relativt nära till Los Angeles, Hollywood, och kan göra en framtida karriär där, tycker jag, istället. En av dem kan jag i alla fall köpa rakt av. De andra två har jag ändå lite svårt att förstå. Och den sistnämnda har jag ju... Det går ju liksom inte att prata med fotboll, om fotboll med sådana som dig, när man har den personen på den listan. Jaha, pratar du Sergio Busquets nu? Tycker om han så mycket? Nej, vi ska inte gå oss djupa i det. Nej. Det kan jag prata om hur länge som helst, men det ska vi inte här, utan nu ska vi in i Blackburn Rovers Swans istället. Det är där vi ska hamna. Från att liksom Messi är topp tre sämsta listan till Championship och Blackburn mot Swansea. Ja, där har vi på din topp tre sämsta lista, Blackburn Rovers. Ja, tre raka för dem, rackarna. Det har inte alltid till van. De är väldigt upp och ner, fram och tillbaka, det vet. Så är det ju. Och Swansea har haft, de mötte Leicester. Det är väl inget att säga om att de förlorade den matchen, men Watford hemma, där måste man ändå ta någon poäng, tycker jag. Så jag är lite sådär, det var inte bra. Men Blackburn och sin sida mött enkla lag, Queen's Park Rangers, Cardiff, Millwall, det är inte formstarka gäng då. Nej. Så att jag tycker vi inte ska överskatta det här att Blackburn har tre raka, och jag gillar absolut högersidan. Och någonstans här på vägen för att få några miljoner, så måste vi ju skeppa lite favoriter, och tycker att Blackburn Rovers är en sån i så fall som man kan sparka bakut emot. Och hade jag fått välja något här, så hade jag nog behållit Blackburn och skeppat krysset istället i så fall. Aha, du tänker en gubbe? Aha. Det tänker jag mig faktiskt. Rent värdemässigt tycker jag det är det mest korrekta just nu. Och sen vet jag, Albin, att du gillar att kolla inbördesmöten, och där ligger ju liksom inte krysset så speciellt nära till hands, utan då är det väl mer ettan som talar. Och men jag tycker också att Swansea blir lite underskattade här av svenska folket just nu i alla fall. Sen får vi se vad den tar vägen, men tvåan kittlar, men ettan bör följa med. Oj, vad han pratar Blackburn etta nu. Det trodde jag aldrig. Nej, men visst då. Vi gubbar den. Det är absolut så länge vi har med Swansea. Bara för jag tror det är vettig chans. Ja, men Swansea är med. Ja, men jag gillar det. Ta med det. Härligt, ja. Härligt. 1-2 i match nummer 5. Och hoppar direkt till match nummer 6. Där vi hittar Cardiff mot Bristol City. Mm.
Cardiff i favoritskap, det vet vi, jag tycker om det. Ja, vad hände här i veckan nu då mot Huddersfield? Ja, men det var väl bra. Men Ja, det får man samtidigt säga. så är ju Huddersfield ett sånt där lag som... De har ju ingen bra grundfotboll alltså. Nej. Men emellanåt får de med sig resultaten då, Huddersfield. Mm. Men det beror på oftast tillfälligheter. Och när det inte fungerar, nej, men då fungerar det inte alls. Så att... jag tycker absolut inte vi ska ta för stor vikt. Titta på matcherna innan där istället. Det har varit rätt segt alltså. Bristol City och sin sida spelar som vanligt. Jämna matcher, alltid jämna matcher. Det är uddamålsseger eller uddamålsförlust eller något kryss däremellan kan det vara också. Mm. Så jag tror på en jämn tillställning, och tror jag på jämn tillställning, då tycker jag absolut att man ska förorda högersidan, med tanke på att Cardiff är inte ett lag som jag uppskattar, det vet ju alla. Mm. Så att en jämn match där det absolut kan bli borta poäng, det tror jag. Det var ju någon vecka vi gick emot Bristol City här. Jag tror det var när de spelade mot Coventry hemma. Där man faktiskt vann med 1-0. Jag tror vi spelade kryss 2 i den. Ja, det kan är det vi att kan plocka mycket väl bort ha gjort. Bristol här, tänker vi. Men det var för att vi diskuterade, tror jag, att de inte hade varit så hemmastarka. Mm. Diskuterade vi då. Och tyckte att de hade presterat bättre borta. Och nu spelar de ju borta. Så då borde vi ju vara lite sugna på det, tycker jag. Ja, man har plockat 10 poäng totalt denna säsongen av 18 på bortaplan. Så det är ju egentligen en fördel bortaplan här. Men kikar vi då motsatt sida här med, för Cardiffs del, så har man ju tagit 13 av 20 hemma. Ska vi stanna oss för en hel gardering då? Ja, jag tycker den är lite klurig. Jag menar, kikar vi rent värdemässigt här nu, då är det ju, du är helt inne på rätt spår här också. Inte bara fotbollsmässigt, utan rent värdemässigt. Och då är det kanske gå högersidan, men följer Cardiff upp. Den senaste vinsten här var liksom ytterligare poäng. Eller, ja, det är det som är frågan. Jag tror att det blir 1-1 eller 2-1. Åt vilket håll det är, det är väl lite svårt att säga om. Så att en helgardering här, det känns väl ändå någonstans rimligt kanske. Ja, men tror du att det kan bli 2-1 och om man inte vet åt vilket håll, så känns det som att vi helgarderar. Ja, det är den där sista sparken då. Det står 1-1 och så är det något benskydd på någon jäkel och så åker vi. Så det är bäst vi helgarderar. Härligt. Helgardering i match nummer 6 och hoppar direkt till match nummer 7 där vi hittar Hull mot Preston. Ja, och här var det ju många som tog fram bandsågen sist här på topptipset när Preston skulle möta Southampton. Mm. Och sa att nej, Preston tar inga poäng här. Men det gjorde de. Mm. De menar jäkla på att ta poäng nu igen. De hade en svacka där alla sa, inklusive Don Olsen, att nu jäkla, nu ska vi spela mot Preston livet ut. Men nu börjar de ta lite poäng igen. Hull. Det är också ett sånt där likt Wolves som vi brukar prata om är bättre mot bra lag. Kommer dock från en bortaseger mot Birmingham. Det är relativt starkt ändå. Birmingham har ju haft bra ånga i alla fall tidigt på säsongen. Så att Preston ska vinna, det händer ju inte så ofta. Nej. Men ett kryss, ett kryss, det känns ju någonstans som en tacksam lösning. Preston och Hull brukar dessutom ofta spela just 0-0. Mm. Så krysset är mitt utgångstecken alla dagar i veckan. Då. Sen tycker jag väl att Hull kanske är det att föredra om man garderar. Mm, ja, men och det tycker jag också. Krysset ska eventuellt med här, tänker jag. Jag var inne på att spika av Hull här, men vill du ha med krysset så kan vi göra. Absolut, om krysset måste med, men jag ser att det är trevliga procent just nu på Hull, men vi får se var det landar någonstans, men jag tror det är uppenbar kryssrisk här. Mm, ja, men och det jag tänker lite här också är att man kommer från två raka hemmamatcher mot Southampton, tufft motstånd. Millwall dessförinnan lyckas få oavgjort även i den. Sen så liksom på bortaplan är man inte lika skarp, Albin. Det är, nej, men här kanske man är lite slitna och skjuter bollen ut på läktaren i 90 minuter och så blir det 0-0. Ja, precis. Det... Maskar i 90. Ja, det finns någon form av matchplan där. Kan jag säga. De försöker inte ens att slå den långa bollen på planet, utan de slår den ut från plan hela matchen. Det är väl så det har sett ut lite mellan de här två båda lagen på sistone. Så att, nej, jag tror krysset är bra med sig. Jag tar med krysset för att vara snäll denna veckan. Jag tror Hull kan bli ett bra streck framåt lördag i alla fall. Ja, men då har vi noterat den kombinationen. Vi går vidare. Match nummer 8. Ipswich mot Plymouth. Ja,
Här är väl dags att ta på sig drömfångaren, plocka fram den och hänga upp vid sängen. Om vi nu ska tro på annat än att Leicester fortsätter. Eller säger Ipswich menar jag, ursäkta, Ipswich. Såklart, jag var lite längre fram och tittade. Nej men Ipswich va? Det vi har pratat om den här nykomlingen, att den fortsätter gå som tåget. Plymouth. 3-0 sist. Det noteras säkerligen av många. Men jag noterar framförallt vilket lag de mötte. Och det är banne mig ligans sämsta lag, Sheffield Wednesday. Så det där tar jag inte vid överhuvudtaget. Det var bra för självförtroendet. Men komma där och tro att man möter Sheffield Wednesday igen. Och så möter man ett Ipswich som är helt taggat på hemmaplan. Då har man ju 4-0 i baken efter 40. Och så kan man glömma den lördagen. Ja, det kan man ju glömma den lördagen liksom. Så att det där funkar ju inte. Så jag är väldigt skeptisk till att Plymouth ska ta poäng. De är dessutom mycket, mycket bättre hemma än borta och ta sina poäng där framförallt. Att de tog en mot West Bromwich, det visar mer på hur West Bromwich har det än att Plymouth ska vara bra borta. Så jag är rädd här dagen att jag kan inte säga någonting annat än att man borde spika Ipswich. Sen om du vill krydda just den här matchen med ett kryss eller sådär, då får du ta på dig det. Men jag har väldigt svårt att se det hända. Ja, nej men jag förstår vad du menar. Samtidigt så spikar vi den Albin, då behöver vi ta ställning lite längre ner. Så är det bara. Eller så får vi återkomma till den här matchen och ta ställning i denna så att säga. Men vill du spika och känna dig komfortabel med det så kan vi börja med det. Men då behöver vi vara lite tuffare i och med att vi har både den och Arsenal. Ja, jag är ju rädd att jag inte kommer vara tuffare längre ner. Nej, så vad gör vi här då? Helgarderar vi då, eller? Fy fan, helgarderar den här matchen. Det kan ju inte hända. Plymouth kan inte vinna den här matchen. De är inte bra nog för att... Det, alltså, om de får spela med två bollar kanske. Men det kan ju inte accepteras. Nej, men... Nej, då, alltså okej, okay, krysset kan du få då. Men det är det största lyxkrysset jag har haft på 75 avsnitt, tror jag. Någonting sånt. Ja, men den måste med i alla fall. Det handlar ju allmänt om att komponera ihop systemet också. Vi behöver hitta den här gyllene medelvägen som leder oss till miljonerna. Och det gör vi ju inte genom att spika Arsenal och spika Ipswich. Och sen så vill du spika någon annan tråkig favorit här längre ner också. Liksom. Det finns fler då. Men, ja, vi tar med krysset, det gör vi. Vi kan ju, Albin, liksom likt många andra jaga de här 1600 kronorna varje lördag på 13 rätt. Eller så jagar vi andra typer av pengar och missar vi så missar vi. Men då har vi ändå varit där och hukt. Vi skulle gått in i en ny fas här och spelat gånger 100 istället. Eller gånger 10. Ja, exakt. Det kan vara någonting. Nej, men vi tar ett kryss och bläddrar vidare idag. Det är bara så att alla är med på det där krysset. Att det kanske inte är något för 96 rader. Nej. För 96 rader så är det bara att gå kryss 2 och gå vidare. Och sen kan ni slänga den enkelfrågan samtidigt som ni lämnat in den. Och så gör något annat på den lördag eftermiddag. Ungefär så. Ja, vi får väl se på lördag. Ett kryss i match nummer 8 och ta oss vidare till match nummer 9. Där vi hittar Middlesbrough mot Stoke. Och det är bara, ser du hemmalaget Albin? Det går, de går så fint. Det är liksom flera raka matcher vinst här nu. 9:e plats. Ligger där lugnt och fint och yeah. Nej, det är bara att fortsätta här nu. Ja, jag hör dig. Men om vi inte spikar Ipswich så finns det ju ingen logik i att spika Middlesbrough. Jag tittade faktiskt fina, på liksom. För en annan som inte satt och följde Champions League så tittade jag faktiskt på Stoke Leeds istället. Vad är det för fel på dig? Ja, jag vet, tack. Ja, men du vet, jag är seriös inför att poddarna tittar på de matcherna som betyder någonting, är det inte så? Nej, och min farsa satt också och kollade på den här på hemort och skickade ett sms till mig när 90 minuter var klara och skrev: hur kunde Stoke vinna den här matchen? Och han tittade inte på jättemycket championship, men han förstod ingenting. Leeds hade väl de bombarderade och Bamford gick in och brände straff och gud vet vad innan ett självmål på hörna avgjorde det för Stoke. Och det är väl precis så som Stoke målas upp av alla som har tittat på dem. Så att, nej, det var den där segern, den ska vi blunda för helt. Det skulle varit 0-3 liksom i den bästa världen. Så att, och gången innan slog de Sunderland tog rött kort i paus. Så att, Middlesbrough, det är en bra chans. Däremot noterar jag att de här lagen brukar ofta spela kryss. Och därmed tycker jag ändå
Om du nu tar med ett kryss i Plymouth så tror jag att det är betydligt troligare att det kan bli ett kryss här än i föregående match. Så att får jag inte med krysset här, då tycker jag vi ska ändra oss illa kvickt. För att det är mycket större trolighet att Stoke får med sig en poäng med sitt eländiga brunkarspel än att Plymouth gör det. Ja, det är ju det är gränsfall, Albin. Det måste jag ändå erkänna. Alltså att du får med dig krysset. Ja, men... Du menar på allvar att Middlesbrough skulle ha större möjligheter? De här kommer ju vara relativt stora, alltså snarlika storlek på favoriter bägge två, tror jag. Så här 70-75% Ipswich och Middlesbrough. Tycker du verkligen att Middlesbrough har en större segerchans än Ipswich om du jämför de här två? Nej! Inte en chans! Ipswich kommer vinna den här matchen med 5-0. Nej. Här kan det bli 1-1 eller 2-2 som har blivit på slutet, tror jag. Ja, det kan bli ett sidobett här när vi avslutar podden här idag. Men match vill 8 och 9 ska följas upp. Det kan vi bara börja med nästa avsnitt. Ja, det kan vi göra. Middlesbrough Stoke, du får ett kryss där då. Mest för att låta dig få som du vill helt enkelt. Ja, det jämnar ju ut sig med tanke på att det där Plymouth-krysset. Det var absolut inte jag som höll det i handen, det kan jag säga. Nej, och Plymouth-krysset var liksom i lägsta laget. Jag hade velat ha med tvåan också, kan jag säga. Men du är ju den galna vetenskapsmannen också. Exakt, det är de oftast de som kommer med de stora händelserna i världen, de galna vetenskapsmännen. Ja, vi hoppas att det får vara så nu. Vi har garderat bägge de här dagen och så får vi se utfallet av det. Då har vi vi har både gett och tagit en var då, så att säga. Så är det absolut. Match nummer 10 då, Queen's Park Rangers mot Leicester. Ja. Vad händer med Queen's Park Rangers, Albin? Vad är det som sker? Ja, du, det är ingen ordning. De tog väl sista matchen tog de rött kort och sådär också, va? Ja, det är katastrof överallt. Det är ingen disciplin och det är ingen fotboll och det är ingen vidare och det är ingen målskytt och det är ingenting, va? Nej. Så hur i hela fridens namn de ska... Givetvis att jag tittade på Leicester Sandland, en match jag tänker återkomma till när vi pratar Sandland här. Men jag kan väl säga som så att det Leicester visar upp på den truppen de har kvar för att spela Championship mot ett Queen's Park Rangers som är klappkass usla, så kan jag inte, nu kommer jag igen till det Ipswich resonemanget att jag kan inte förstå hur Leeds ska tappa poäng i den här matchen. Nej. Det frångår också mitt förstånd rent fotbollsmässigt, för Queen's Park Rangers har ju ingenting att erbjuda fotbollsmässigt, medan Leicester kommer ju rinna rätt upp till Premier League nästa säsong liksom. De stabila försvarsmässigt, de har snabba spelare framåt faktiskt nu på alla sätt, till och med Vardy sitter på bänken för Iheanacho som har gjort mål i de första matcherna. De gjorde inte det nu, men i de övriga de har tillräckligt med hot för att störa ett Queen's Park Rangers som redan är störda på alla sätt och vis. Så den här tvåan dagen, den har svårt att diskutera bort den. Ja, det är ju faktiskt lite så. Kikar man också här lite på Leicester, Albin, 13 matcher, 36 poäng. De tappar tre pinnar. Men det är inte konstigt. Tittar du på laget så är det ju, om du jämför den truppen med, säg, Sheffield United, så är ju den truppen bättre än Sheffield Uniteds. Och Lutons för den delen också. Och Luton, ja, absolut. Och det är Premier League-lag. Så det är inte helt ologiskt att de tar de här poängen mot trötta Championship-lag som spelar en helt annan fotboll. Alla spelar typ som Luton liksom. Ja, fortsätter de så här så måste det bli, vad var det de plockade förra året, Burnley i Championship? 100, 101, 2. Ja, de slog väl 100 säkert, va? Det var ju viktigt. Ja, det var ju så. Det är Leicester kommer ju slå det om man fortsätter så här. Ja, jag tror deras målsättning är jag också. Och de har... Precis, skit i om vi går upp. Vi ska slå Burnley. Det är det som är målet. Ja, och de har fin rotation i truppen också. De behöver inte slita på alla spelare hela tiden, utan de har så att de kan bra mittfält med Harry Winks, en spelare som man inte har blivit glad på för 5 öre någon gång någonsin, men han är viktig i Championship. Gick han från Spurs till Leicester? Ja, han var ju på lån. Spurs lånade ut honom och sen när han skulle tillbaka från lånet så tog Leicester sin chans. Tränaren där ville specifikt ha Harry Winks. Det är en sån mening som kan få en sportchef att sparka en tränare, tycker jag. Men det är jag om jag hade varit sportchef. Vem vill du ha? Harry Winks. Och då har jag sagt, där är dörren.
Du kan gå. Tyvärr. Du fick säga vilken spelare du ville. Mm. Och du sa den träligaste sidledsdanne du kunde komma på. Ja, men sen har man ju Drewsbury Hall med som varit riktigt fin. Sen har han man har lite kategoriklass, va? Ndidi tycker, gillar jag otroligt mycket. Han var tillbaka nu igen lite grann. Han har varit lite skadad, men han är tillbaka nu. Mm. Mm. Och sen framåt har man gjort lite sådana här nyförvärv med snabba yttrar och roterar Garnacho och Vardy på topp. Bara de två liksom kan ju göra två mål var på Queens Park Rangers. Så att, ja. Vi pratar länge om ett fint lag, men i sträckväg så tror jag inte vi behöver diskutera det här jättelänge. Nej, vi spikar i match nummer 10. Går till match nummer 11 där vi hittar Sunderland mot Norwich. Och det är väl bara spika tvåan. Ja, nu är det sådär. Fin är väl igen. Nej, nu kommer vi faktiskt till veckans oddsdrag. Oj, nu blir till och med jag nyfiken. Ja, nej, men du vet, jag pratar ju ofta om att inte jinxa mitt eget lag och så vidare. Mm. Men nu är det som så här, man brukar prata inom travsport, står på tur för seger. Brukar man säga när en häst har suttit fast lite och sådär och sprungit i tuffare gäng och så vidare. Och det är precis det som Sandland är ut. De har sprungit i tuffare gäng. De har klantat sig nu erbarmligt två matcher. Och sen i sista mot Leicester här nu så det svängde på riktigt bra då. Det var riktigt bra fotboll från bägge lagen. Mm. Och Sandland bjöd verkligen upp till kamp och hade både en, två, tre, fyra chanser att faktiskt kunna ta med sig poäng härifrån också. Patterson gjorde det för övrigt jättebra i målet. Det måste jag också säga såklart. Jag är inte så enögd så att jag inte ser att Leicester hade gott om möjligheter också. Men Sandland var inte långt efter i den statistiken om jag upplevde det hela rätt. Och nu möter man då istället ett Norwich på hemmaplan. Och Norwich tycker jag är betydligt bättre hemma. De har fått några slag i ansiktet dessutom hemma nu. De ledde mot Leeds. Fick inte med sig något. De förlorade mot Middlesbrough hemma. Inte bra. Nu åker man ut på bortatur och är sämre borta. Medan Sandland, som brukar ha relativt lätt för Norwich, har vunnit tre av de fem sista. Står på tur för seger, går ner i motstånd. Jag tyckte det är så fint ut. Till och med Roberts, som jag har varit besviken på högerflanken, började faktiskt visa lite rätta takter. Mm. Han lyckades med sina dribblingar och när han lyckas med dribblingarna då händer det saker. Enda problemet vi har det är att vi inte har någon striker som fungerar ut. Vi har lånat in han Burston från Chelsea tror jag bestämt. Klappkass. Vi köpte någon portugis i något U20-lag någonting. Klappkass. Mm. Men det är inte där vi ska göra vad man, utan det är Jack Clark liksom på vänsterkanten. Ja, men man kan inte förlika. Nu får du lite slutpratat nu om Sunderland här också på ett sätt. Jack Clark ska göra det liksom. Ingen har någonsin sagt det, den meningen. Du har inte sett Jack Clark. Han är en av Championships bästa fotbollsspelare. 2-0-9 då. Liras med omedelbar verkan som oddsdrag den här gången. Hur mycket av det spelet liras med hjärtat i förhållande till vad du tror? Det är första gången då. Det är inte så att jag med alltid frekvens tar detta sandlän till mig som oddsdrag, utan det är just nu när det är dags. Och det är nu då. Så säger jag. Du nämnde innan att vi skulle komma tillbaka till match nummer 8 och 9. Jag hör ju vilken match vi ska komma tillbaka till nästa vecka här. Absolut. Jag ska ignorera, om de nu visar den här matchen, vilket jag hoppas på, det borde man ju göra va. Så ska jag ignorera alla Premier League-matcher för att titta på denna fina match. Och sen ska vi återkomma till den. Innebär det då, Alvin, också att vi spikar Sunderland hemma mot Norwich, alltså, på stryktipset? Det behöver inte du vara delaktig om du inte vill. Det behöver du inte vara med och bestämma. Nej. Det vi kan helgardera än om du tror att Norwich har realistiska möjligheter på bortaplan mot ett taggat Sunderland. Det är upp till dig. Men jag känner så här samtidigt. Det är ditt oddsdrag. Du har ändå satt 6 av 7 oddsdrag, tror jag, sen vi drog igång. Ja. Ah. Åtsdagen, och det känns ju lite dumt att gå emot Sunderland då, även om jag någonstans långt inne skulle vilja göra det denna veckan. Men jag litar på dig, Albin. Hör du det? Århundradets jinx, hör ni allihopa? Mm. Dan Olsson litar på mig. Ja, det har aldrig hänt. Ju. Nej, så nu ja, aldrig varit mer skakig kring ett oddsdrag, men ja, det var det. Jag tror att han vinner. Okej, speak match nummer 11.
Jag går med ostadiga ben vidare till match nummer 12, där vi har Watford mot Millwall. Ja, från Sunderland till Ken Sema. Ja, just det. Fick avgöra sist med väl? Ja, det är den fina striken, ska jag vara. Ja, men den fina svenskan. Vad säga om det? Det var bra att vinna, och framförallt mot Swansea som man håller ändå relativt högt i Championship. Det var tajta matcher. Vann knappt mot Sheffield Wednesday, det imponerar inte. Millwall är känt för att spela tajta matcher. De fortsätter spela tajta matcher. Det här, dagen är jag rädd, kan gå lite hur som haver. Millwall brukar ha relativt lätt för Watford om vi ser rent historiskt. Så att jag gillar inte Watford som favorit i alla fall. Det gör jag inte. Nej, okej. Okay. Vi är inte överens här heller. Du gillar alltid Watford. Nej, nej, inte alltid. Kollar vi senast kupongerna, Albin, så har jag faktiskt inte gillat dem 100 heller. 99,7. Nej, det har jag inte. Nu har man två raka här. Och innan det såg det bedrövligt ut. Det måste sägas. Men nu har man bortaslagit Swansea och vann mot Sheffield Wednesday som inte är tuffaste motståndet. Och jag tror att man bara följer upp detta, Albin, med en vinst. Ja, det där. Det ger mig halsbränna och sånt där. Vill du ha Sunderland så kan jag få Watford. Vi behöver ju inte. Ja. Okej. Okay. Ja, det är fair value faktiskt. Jag ska inte säga någonting då. Nej, för jag ger dig massa och man får ge lite tillbaka. Jag också. Erbjöd ju dock en hel gardering i match 11. Det har inte jag hört från din sida i match 12. Det har jag inte. Nej, det hörde du inte, utan det blev vinst. Erbjud det. Nej, du får inte det. Vi spikar Watford och dem. Vi tror på Dan även att mina kära inbördesmöten säger annat. Men ja, det var ja, det. Den statistiken låter ju vara. Utan det blir hemmalags vinst här. Och jag tror Watford vinner med 3-1. Jag säger då. Är det Ken Sema 3 eller vad det? Nej, men han gör 1 igen. Drömstoftet bara trillar ner från Don Olssons gässa. Ja. Ser ni det? Härligt. Spik match nummer 12. Jag gillar den spiken. Och vi går vidare till match 13 där vi hittar avslutande matchen på kupongen i League One. Charlton mot Bolton. Ja, här är en sån här match jag har tänkt hela tiden. Behöver jag fundera så länge på denna? Nej. Jag tror Bolton har faktiskt större möjligheter med tanke på att de brukar slå Charlton faktiskt. Och jag tycker som vanligt att man ska titta på det. Det brukar inte ljuga det här med att vissa lag gillar att möta andra lag mer än andra. Och tittar man på tabelläget så ljuger inte det heller. Nej. Bolton är det bättre laget. Så skulle jag rekommendera i någonting så gillar jag Bolton här. Men jag hör väl på dig med tidigt där att en helgardering kanske är sunt. Även att jag hade kanske gillat kryss 2 kanske. Nej, jag gillar det också. Jag är med dig då. Ja, men du gör det. Ja. Ja, men då vet jag inte varför vi diskuterar. Det är väl vi alldeles behöver inte ha någon poddens. Vi bara låter det vara liksom. Kryss 2, så behöver vi inte säga något mer. Nej, jag tror att Bolton fortsätter och har relativt lätt för Charlton Athletic liksom inte. Om jag har kunnat se att resultaten har varit någon riktig höjd. Ja, men jag håller med. Kryss 2 tror jag blir en bra väg att gå här. Ja, men då gör vi så. Vad har vi kvar då, Albin, egentligen? Vi har 2,5 som ska bli hel. Ska vi köra en gammal klassiker då, en var eller? Ja, men det är väl så. Jag tar Preston. Pröva jo, Dan lite där. Nej, men får man en så får man ju ta den vad man vill. Men då går man ju emot mig. Preston då. För att då går det upp i rök, tror jag. Du vet vilken jag ska ta ju. Ja, det är sjukt där. Men det är väl någonting logiskt i det också. Du får faktiskt ta vilken du vill, Albin. Nej, men då säkrar jag ändå upp med krysset i Blackburn Rovers Swansea. För det där kan lika väl bli 1-1 fasen. För det är så tråkigt. Så jag gör så. Det var färglöst, men det var bra. Men du förstår ju då vilken jag behöver ta. Ja, det är ju... de här slantarna som extra här, de hade du kunnat skänka till välbehövande istället. De kommer inte ge oss ett jota. Du kan inte ta den tvåan på Plymouth. Det är helt orimligt. Nej. Men ta den om du vill. Alltså, det är klart, vi har en val.
Jag kanske får stå här i skamvrån här första 10 minuterna av nästa avsnitt. Rent. Gillar du Stoke mer än Plymouth? Jag tycker just... Ja, alltså Plymouth bottas... Ja. Det är väl klart att ett snedvridet Stoke som kan göra sådana här matcher som de gjorde mot Leeds där de är helt underlägsna och sen får in ett självmål på hörna. Det har hänt mot liksom Middlesbrough, jämfört med Middlesbrough och Leeds. Inte jättestor skillnad på de två dagen, så att varför skulle inte det kunna hända igen liksom? Nej, jag är alldeles för mjäkig känner jag i poddsammanhang, utan det blir Stoke här i detta läget då. Du, ja. I match för mig. Men du tror ju egentligen inte på att Plymouth ska vinna den här matchen. Vet du vad jag tror på? Och det ska jag berätta för dig Albin om du lyssnar väldigt noga nu. Det är på miljoner. Ja, det är det jag är ute efter. Och det är det jag tror på. Och jag vill spela de raderna som ingen annan svensk spelare gör på Stryktipset. Eller i alla fall runt, vad var det, 10%? 11%? Ja, det är korrekt. Det är klientelet jag vill hamna i detta läget. När vi har jackpot också på 14 miljoner. Men visst, Stoke då borta mot Middlesbrough. Men det är ändå 16%. Ja, men jag tror den kommer stiga något. Det är jag tveksam om Plymouth gör i detta läget. Ja, det är jag också tveksam till då. Det är jag väldigt tveksam till. Han kommer nog stå i lägre än 11, tror jag. Hade jag fått Plymouth så är det jag som gör att streckprocenten hade stigit när vi lämnade in poddsystemet. Du hade varit ensam vinnare. Om någon vinner så är du ensam vinnare direkt. Det är ingen annan som sträcker då. Nej, är det, exakt. Det är det som är så härligt. Det är ingen som känner behovet av att slänga bort rader och pengar på det sättet. Som ja, nej men. Ska vi ta Stoke då? Eller vill du ha Plymouth? Tar du det nu? Det är ditt val. Jag gör det då. Jag byter faktiskt. Jag tar Plymouth-strecket och skippar Stoke och spelar ett kryss i match 9 och helgardering i match 8. Vi fick ju faktiskt en var. Och det... Absolut. Jag lovar att lyssnarna älskar det här. Eller inte. Det är 50-50 tror jag. Men du Albin, kupongen i sin helhet. Vad tänker vi? Vilket åtsdrag skickar du med? Eller vilket drag förutom ditt åtsdrag ska jag säga? Åtsdraget har alla noterat hoppas jag. För er som vill säkra upp lite nettovinsten då, även om Stryktipset skulle gå åt helsike. Spikval då, ska jag säga. De liksom självklara eller? Och Arsenal och Leicester. Arsenal och Leicester kan ju bygga runt i alla fall, tror jag. Oerhört svårt att se dem bränna. Och sen på skrällfronten så Wolves är lite för stort, så mycket sträcker det just nu för att säga att de skulle vara liksom sådär roliga. Men Swansea däremot mot Blackburn som nu går in i lite tuffare match än de här sista, det tycker jag absolut man ska med sig i högersidan här. Matchen. Nej, men och jag fortsätter nog på ditt resonemang där jag tycker Wolverhampton nog blir lite intressant här. 27%, ja. Jag tror att de kan störa Newcastle här ganska mycket faktiskt. Och tror att de blir lite underskattade här av svenska folket. Sen tror jag Hull blir ett bra streck. Och sen var det en match till jag tänkte på. Du tänker för mycket. Ja, nej, men jag skickar med dem två. Wolverhampton tror jag blir det hetaste strecket när vi sitter här runt spelstopp på lördag helt enkelt. Bra. Skickat med mycket gott. Mycket gott och mycket matnyttigt känns det som. Och vi är i vanlig ordning trots de här spikarna då, ska vi säga det Albin, på Arsenal och Leicester med va? Ja, det, alltså det här kan bli bra. Absolut. Vi har ju några riktiga hokus pokus-streck som kommer in på slutet så att det kan bli något av det också. Härligt, härligt. In och säkra er andel i vanlig ordning i Spelcash tillsammans lag. Och vi önskar väl i vanlig ordning lycka till om ni är med och spelar. Oavsett om det är med oss eller själva. Så ha en trevlig helg när det väl är dags för det. Ja, trevlig helg på er. Hej.